Så här är det. Det är dags för ytterligare en tävlande i Heta stolen. Låt mig nu presentera Marianne Wernberg från Jag känner det. Välkommen. Ja, tackar. Här. Stolen är din. Tack för det. Ja, allt väl? Jajamän. Ja. Lite nervös eller? Ja. Det är inte som ett hyresgästföreningsmöte direkt det här. Nej. Där kan jag slå klubban i bordet och så. Ja. Ja, men gör det här också tycker jag. Ja. Slå på bara. Hur många livlinjer vill du ha? 3, tack. Det ska du få. 2 säkerhetsnivåer också. Det blir det. Ja, det blir det. Ja, det blir det. Ska vi se efter om du har vad som krävs så du blir miljonär? Ja, tack. Då gör vi det. Där kommer frågan. Svampar är giftig. Kanske det här passar. Kantarell. Lömsk flugsvamp. Kantarell. Fick nästan lite hypernervakustiska diafragman kontra vibrationer. Eller kantarell. Rött, C. B är rätt svarat och du har 3000. Tack. 5000 kronors frågan, jag undrar. Vilken färg är det på kort som fotbollsdomaren håller upp när han visar ut en kantarell? Grönt, blått, grönt eller vitt? När han visar ut? När han visar ut en spelare. Ja, jag tror jag tar A. Potatis. Det är rätt. Det är rätt. Det är rätt och du har 10 000 kronor. Ja. Så det kan bli, va? Ja. Var det någon som trillade? Det var någon som trillade där, va?